att prata om skolbibliotek kan jag göra hur länge som helst. Några av er kanske har varit utsatta för det också. Någon av er i alla fall som jag känner igen. Men däremot så har jag 20 minuter på mig nu att prata om skolbibliotek. Och jag tycker om att prata skolbibliotek samtidigt som det sker en interaktion. Så upp med hand om det är någonting som ni skulle vilja att jag pratar om istället för de här lilla punkterna som ni har där. Men skolbibliotek är ett intressant fenomen. Jag pratade tidigare med Utbildningsradion och didaktorn om det fenomen att vi har ett lagkrav att vi ska ha skolbibliotek i skolan. Och de allra flesta av oss är ju jättenöjda med det. Samtidigt så har vi 30, 40, kanske till och med 50% skolor som faktiskt inte uppfyller lagen. Som inte har ett skolbibliotek som motsvarar en pedagogisk resurs för elever och lärare. Och det är väldigt intressant att se hur man kan differentiera och faktiskt inte ge alla elever samma möjlighet. Vi har hela demokratiaspekten när det kommer till skolbiblioteksfrågan och där vi har skolledare, sådana som jag, områdeschefer och annat, som tycker att det är för dyrt oavsett. Men vi tycker inte att det är för dyrt med skolkuratorer eller lärare eller skolledare. Och lagstiftningen är densamma. Så det är ganska intressant. Jag brukar säga när jag pratar om skolbibliotek att om man jobbar på en skola där man har ett skolbibliotek som faktiskt inte är den här pedagogiska resursen, så behöver man gå till sin skolledning eller förvaltningsledning och säga att vi uppfyller inte lagen. Jag vet att det är ganska vanligt att lärare idag anmäler sin egen skola till Skolinspektionen. Det kanske inte är första läget tycker jag. Men absolut, vi måste ställa krav på varandra att ha verksamheter som motsvarar de behov som eleverna har. Vi vet att elever läser mer om de har tillgång till böcker. Hemma har elever inte alltid tillgång till böcker. Då måste skolan vara en litteraturrik verksamhet. Så det är väldigt, väldigt viktigt att vi faktiskt tar allvarligt på det lagkrav som inte är så nytt längre. Det har ju ändå funnits ett lagkrav i ganska många år. Och ändå så fortsätter vi att höra om skolor som inte har skolbibliotek som säger att ja, men vi har digitaliserat det så omodernt med böcker. Och då tycker jag att man har en extremt konstig syn på vad ett skolbibliotek och skolbibliotekariens uppgifter är. Så det är ganska så intressant. Jag tycker att vi alla ska hjälpas åt att förstå och sprida budskapet att vi måste ha de här skolbiblioteken för litteracitetens skull, för elevernas skull och faktiskt för lärarens arbetsbelastnings skull. För en bibliotekarie har ju den rollen också, att vara den här resursen för pedagogerna. När jag har jobbat i Malmö och i Helsingborg med skolbibliotek så har ju diskussionen varit polariserad. Vad ska ett skolbibliotek vara? Då har jag hamnat i det här läget att man har två läger. Det ena är att ett skolbibliotek är de facto en ICA-butik. Man kommer in, man lämnar fram sitt lånekort och så får man en bok och sen är det färdigt. Härligt. Men då behöver vi inget skolbibliotek enligt min mening. Då räcker det med bokhyllor och ett självutlåningssystem. Det andra läget är ju den pedagogiskt viktiga resursen där man kan som lärare använda sig av bibliotekarnas kompetens i läsfrämjande insatser, i att skapa ett lust inför just läsning, litteratur, men också digitaliseringen. Att vi har pratat om digitalisering så här länge, vi har till och med en digitaliseringsplan för hela skolans verksamhet på gång. Där skolbibliotek inte har en tydligare och självklar roll innebär att vi inte riktigt vet vad digitalisering är, tycker jag. Om vi pratar digitalisering och tänker lustfyllt lärande, kreativitet som någon typ av underförstått motkraft till det trista, det som sker i ett klassrum, det här samtalet, förmedlandet, då har vi hamnat väldigt fel. Jag menar att digitalisering handlar om att kommunikation, information finns precis överallt och där någonstans måste vi hitta rätt i det flödet. Alla som är inne och söker information på Google vet att har jag sökt efter en thai-restaurang så kommer jag få en reklam för det här hela tiden. Det är en massa algoritmer som försöker hjälpa mig på traven, vilket innebär att källorna helt enkelt blir inte korrekta.
här måste eleverna förstå, det här måste lärarna förstå och det här kan bibliotekarierna. Därav så måste vi bygga ihop det här informationskompetensdelen och källkritikdelen till en, i mitt tycke, självklar ny baskunskap. Att göra det utan att i digitaliseringshandlingsplanen för skolan ta upp skolbiblioteken som en tydligare roll, det tycker jag är undermåligt. Ni som har läst grundskolans och gymnasiets nya föreslagna ämnesplaner märker att digitaliseringen ska huvudsakligen hanteras av svensklärarna i Sverige. Som om de inte hade ämnesstoff nog att stoppa in. Lite grann matematik på grundskolan också får vi programmering. Men övrigt är det svenskläraren som får ta ansvaret. Jag tycker att det kräver en del till att tänka. Jag tycker också att det är ganska så viktigt när vi pratar skolbibliotek att vi pratar om personalen i skolbiblioteket och dess roll. Hur inkluderas de? Jag vet inte om vi har några skolbibliotekarier här. Någon känner jag igen. Där känner jag igen en till. Jag råkade säga en gång någonstans, jag fick en fråga. Hur ska en skolbibliotekarie få plats i organisation? Hur ska de kunna synas när alla de här lärarna står där och tar all plats i spotlighten? Så sa jag någonstans, det var en lång utläggning, och det sista jag sa var, ja, i värsta fall ställer upp på bordet och dansa. När jag sen kom tillbaka från den föreläsningen, det enda som mina bibliotekarier i Malmö hade hört var det sista. Så jag fick förklara mig en hel del vad jag menade med det. Jag menade inte att man ska ställa sig upp och dansa, men det är ganska viktigt att man, alla yrkesgrupper i skolan, lärare, skolbibliotekarier, elevhälsa, vaktmästare, you name it, att man faktiskt tar plats. För en skola som bara är lärare och rektorer i kulturen, det blir ingen bra mötesplats, det blir ingen bra skola. Lärarna har naturligtvis ett extremt viktigt huvuduppdrag, huvudprocesserna, och där bidrar elevhälsans personal, där bidrar bibliotekariens personal. Och då måste vi se till att vi syns tillsammans och att en bibliotekarie är inne i klassrummet. Ser jag som en självklarhet. Att en lärare är inne i biblioteket, ja, det är ju likadan självklarhet. Så det är inte de här sakerna. Vad ska vi göra för att skolbiblioteket ska bli centrum för en skola? Jag var också inne i något sammanhang någon gång där en historielärare var mycket upprörd för att vi hade en diskussion på den skola jag jobbade då huruvida skolbibliotekarierna skulle vara de som ansvarade för informationskompetensutbildningen för eleverna. Och då svarade den här ganska erfarna historieläraren, duktig på många sätt och vis, att ja, men de kan väl ta över all undervisning då. För att om det ska vara på det här sättet så kan ju vi lärare göra någonting annat. Och det vittnar lite grann om hur vi har sett på vad skola är. Där en lärare, för all del en rektor och alla andra yrkesgrupper är inne i sitt klassrum. Man stänger dörren och där inne så är man själv. Men så fungerar ju inte skola längre. Vi måste ju ha det öppna klassrummen. Vi har hela världen att tillgå. Att då ha in som en naturlig del en skolbibliotekarie, en rektor, en kollega i det här undervisningsklimatet. Det tycker jag också är en sån här sak som skolbiblioteken bidrar till. För att om vi ska ha en ökad satsning på litteraturförmedlan till exempel, så kan vi lägga det ansvaret på en lärare så att de får lite mer att göra. Eller ska vi lägga det på de som faktiskt har erfarenheten av litteraturförmedling, boksamtalen, och göra det tillsammans med lärarna. Och helt plötsligt så kan man ha halvgrupper som man inte kunde ha tidigare. Helt plötsligt kan man ha ett samtal om fler böcker för att man inte hunnit med det tidigare. Medan en bibliotekarie, eller om man har förmånen att jobba på en skola med fler än en bibliotekarie, då finns det en väldigt stor möjlighet till en pedagogisk verksamhet. Så det är någon av de här sakerna som jag tycker är jätteviktigt. Sen pratade vi ju också om, jag hade ett besök av några personer från Skolverket när den skolan jag då tidigare jobbade på vann lite priser. Vad är det som händer och varför är den här skolans bibliotek bra? Så såg de att jo, men pedagogiska verksamheten var bra, hanteringen av information, det som kom in i skolan, det var jättebra.
Men så ställer man en fråga som jag inte riktigt kunde svara på då. Allt den här information som faktiskt produceras på skolan, det vill säga informationen ut. Varför låter inte biblioteket hantera det? Det tycker jag var en ganska bra fråga. Det är jättesvårt för att det är så extremt mycket som hanteras. Men vad är det som sker i en skola? Det kan sitta 50 lärare, allihop sitter och planerar undervisning och sen så stannar de kvar i en hårddisk eller i den lärarens privata drive eller molntjänst. Vi kan ju tillgängliggöra det här för varandra, men då behöver vi ju tillgängliggöra det på ett sätt som faktiskt är strukturerat. Ni vet ju alla, eller om ni går in och tittar i min drive så kommer ni se att där finns det information, men det är omöjligt att hitta. Men om man har personer som kan kategorisera, om man har verktyg som kan hantera informationen, så kan vi ju låta de som klarar av det och som är duktiga på det göra det. Så därför så gjorde vi faktiskt så, några månader efter att Skolverket hade varit på besök hos oss, så började vi kategorisera det, vi började samla. Det visade sig vara jättesvårt för att man måste vara ihärdig, man måste orka samla all den här informationen. Men jag har inte gett upp i Malmö, vi håller på att samla väldigt mycket, men istället för på skolnivå så håller vi på att samla det centralt för hela Malmö, förskolan upp till komvux. Och därigenom också ha personer som kan jobba med kvalitetssäkra, för allt det som vi gör är ju inte alltid jättebra, det får man ju erkänna. Och då kan det vara bra om folk kan titta på det här, folk som är ämneskompetenta. Är det här bra? Ja, då skickar vi ut det här. Är det mindre bra? Ja, men bort med det då. Så det är också en sån här sak som jag tycker är jätteviktig att tänka på, att biblioteket är inte det som det kanske en gång var i schablonen i de här amerikanska collegefilmerna och sånt där. Så de har brillorna så blir de jättesnygga. Utan biblioteket är en funktion som ska hela tiden vara aktivt delaktig i det här pedagogiska arbetet. Det är dyrt med bibliotek. Det är dyrt med skollokaler. Det är dyrt med lärare också. Om vi ska kunna motivera att ha en dyr verksamhet, att då måste vi också få ut en kvalitet av den här verksamheten. Därför så behöver man hela tiden se vad kan vi vinna. När jag jobbade då på den här tidigare skolan, ni kan prata med Cecilia, sitter här framme som jobbar på den skolan. Den utökade vi från 1,5 bibliotekarie till 3. Vilket innebar, räknade vi ut ett år, att de här 3 bibliotekarierna undervisade i klassrum 1,2 motsvarande 1,2 tjänster av en lärare. Så att vi hade inte massa bibliotekarier i biblioteket. De var ute tillsammans med läraren eller hade enskild undervisning. Särskilt viktigt har det här visat sig vara för vuxenutbildning, där biblioteket är en enormt viktig del. De är långt ifrån den här informationskompetensen som grundskoleelever och uppåt lite grann inte tillräckligt socialiseras in. Men det visade sig att vi fick bättre resultat på till exempel gymnasiearbetet, eller det som det tidigare hette, projektarbetet och så vidare på gymnasiet. Om det var bibliotekariernas förtjänst eller de duktiga lärarnas förtjänst, det vågar jag inte uttala om. Antagligen var det processen där båda grupperna var inblandades förtjänst. Vi hade också en situation där vi blev av med väldigt mycket pengar. Lärare hade sina de här papperslapparna som de delade ut böcker och sen så stoppade de undan det där i ett år och tappade bort. Och sen skulle eleverna lämna tillbaka sina böcker. Det var väldigt omständigt. Vi blev av med ungefär 200 000 kronor i läromedel per år. Hur kan vi hantera det här? Trots att bibliotekarierna inte vill det, så hanterade vi ju läromedlet via våra bibliotekssystem. Men istället för att lägga det rakt inne i biblioteket så skapade vi utlåningsstationer i det vi hade kallat för de vanliga läromedelsförråden. Att stoppa in en sån här bibliotekssystem där kostade kanske 100 000 i det där förrådet, men vi sparade 200 000 varje år, så att det var ju en väldigt stor förtjänst. Det blev lite mäckigt för lärarna. Så. Men det gjorde att ansvarsfördelningen blev tydlig och att bibliotekarierna kunde jobba med att kategorisera och få ordning på hela beståndet, för att vi har ju inte bara beståndet inne i skolorna. Så, nu har jag pratat i 15 minuter i räsefart. Är det någon som känner sig modig nog att ställa en fråga? Alla håller med. Alla är bibliotekarier, så jag pratar för som frälsta. Yes. Hej,
Sofia Malmberg, jag är skolbibliotekarie på Fredriks musikklasser. Och jag ska precis börja som skolbiblioteksutvecklare i Järfälla kommun. Så vad är ditt vassaste rådet? Hur ska jag nå fram till de här rektorerna som inte riktigt än har fattat att det är skolbibliotek som kommer vara lösningen på många av deras pedagogiska problem? Det där är jättespännande. Man kan ju inte när man är ny i en tjänst banka skollagen i huvudet på dem. Jag hade ungefär samma roll i Helsingborg. Jag skulle ansvara för att vi skulle få in skolbibliotek på de skolor som inte hade det. Och i väldigt många moderna skolor, säg byggt från 70-talet och framåt, då har man inte inkluderat ett skolbibliotek inne i själva lokalerna. Så att det man behöver göra är att hitta kreativa lösningar på själva ytan. För ytan är inte det absolut primärt viktigaste. Det viktigaste är ju, som jag tror själv som jag såg här någonstans har sagt det, när det var Alistair Creelman som sa att det viktigaste resursen är det som sitter inne i huvudet på den som jobbar som bibliotekarie. Så att ytan kan vi lösa. Se till att det finns personal, inte bara de här bokhyllorna. För det är det är där någonstans som det blir problem. Jo, men vi har det här rummet, ett gammalt klassrum, och läraren går och låser upp. Ja, men det är inte ett skolbibliotek, det är ett rum med böcker. Att få dem att förstå vad är den pedagogiska vinsten. Att inte ha den här ICA-kassörskan, utan att ha den här pedagogiska stödpersonen. Det ska man inte glömma bort, i alla fall på högstadiet och gymnasiet. Så blir ju eleverna utsatta för bedömning hela tiden. De ska ju få betyg hela tiden. Och i och med det formativa arbetssättet så blir de medvetna om att allt de gör finns med i lärarens bedömning. Men en bibliotekarie är ju helt ofarlig. Man kan ju gå till en bibliotekarie och få hjälp utan att bli bedömd. Så att om vi kan inkludera de bitarna, att få en pedagog att förstå, här har jag en vinst att hämta, mindre belastning, och samtidigt få eleverna att förstå att här har jag en stödperson, då har man kommit långt. Men det är svårt att övertyga dem som tänker på budget främst. Så att om du ska gå och prata med rektorerna, ja, men gå och prata med sådana som mig i Järfälla också, att vi måste följa lagen. Så är det. Jag har en skola nu hos mig som inte har ett skolbibliotek. Men nu gör vi någonting åt det. Så att ett ansvar ligger ju på huvudmannen. Vi måste ha skolbibliotek. Och det ska bara lösas. Yes. Finns det ett nätverk för verksamhetschefer för gymnasiet? Och är det möjligt att lyfta frågan där för dig? Vi lever ju i en tidevarv där det antagligen finns nätverk för allt. Folk som tycker om lilltår och allt vad det nu är. Det finns säkert ingenting som jag känner till. Det borde finnas ett nätverk för min typ av roll. Det finns ju massor av skolledarnätverk och sådär. Men nej, det gör inte det. Jag hoppas ju att i grund och botten det här inte skulle behövas. Men Skolverket, Skolinspektionen har ju en roll att spela. Jag tycker ju att Skolinspektionen... Jag såg att Kjell var här, vågar jag säga det. Skolinspektionen övergav skolbiblioteksfrågan när de slutade göra inspektioner. Det går att komma undan. Om jag har en skola som har dolt med pengar, varför ska jag skaffa skolbibliotek om inspektionen inte kommer? Jag skiter i det tills jag får kritik. Då gör jag det. Och så kan man år efter år strunta i det. Utifrån ekonomiska perspektiv. Man släpper helt och hållet tanken på att vi måste få våra elever att läsa. Vi måste få våra elever att förstå information som bara susar överallt. Ibland pratar man om kunskap finns två musklick bort. Det är bland det dummaste jag har hört. Kunskap finns inte det. Det tar lång tid att få kunskap. Information finns två musklick bort. Och den måste vi få hjälp att hantera och processa. Så därför så... Det blir så tokigt när Skolinspektionen... Numera så gör Skolinspektionen så att de ringer in... Eller de skickar ut en enkät och så får man svara om man har ett skolbibliotek eller inte. Och svarar man att man har, så kommer de inte. Okej? När vi nu som huvudman blir granskade, då skrev jag, vi har jättebra skolbibliotek, men på en enhet har vi ingen alls, det ska vi åtgärda. Jag hoppas att de flesta huvudmännen tänker så, men jag vet att inte alla gör det, utan man försöker dölja det. Så tyvärr, det finns inga sammanhang, ingenting sånt, och jag menar att det måste vara ett statligt ansvar att
ta oss i örat.